Om du tar i för hårt när du gör rent, då är det risk för repor. Vim är annorlunda. Vim gör rent med inbyggt gnugg. Några droppar räcker för en renhet som känns och som syns på glansen. Vim, renhet som känns och syns. Med att hålla formen. Det finns enklare sätt. Skals nya magra korvar och pastej smakar lika gott men innehåller mycket mindre fett. Prova också nyheterna viner, frukost och varmkorv. Att bilden är så bra beror på det nya Blackline bildröret. Ingen annan tv har det. Otroligt. Easy Logic, första fjärren. Jag har fattat, ingen annan tv har det. Otroligt. Stereoljudet. Måste ha varit dyrt. Under 8000. Vadå? Hos expert. Här är Max. Han tvättar ansiktet varje dag. Det gör Bengt också. Max tvål doftar gott. Bengts tvätt tar bort överflödigt fett. Max tvål har en cool färg. Bengts rengör pordjupt och dödar bakterier. Max tvål har ett fräck namn. Bengts heter Clarasil tvätt. Max har lite problem med finnar. Men det har inte Bengt. För han vet hur han ska slippa dem. Max vet bara hur man döljer dem. Nu, också för känslig hy. Diga. 1 oktober blev det billigare att ringa till Spanien. 6,15 per minut. Billigare att ringa till ett 30-tal länder. Simons, ett av Sveriges populäraste dansband, åkte till Hawaii och spelade in sin skiva Saxhound 2. Här finns de mest kända dansanta Hawaii-melodierna Blue Hawaii, Aloha-E och den omtalade låten En sång från Hawaii. Den lyckliga ön och flera av Yngve Stors populäraste låtar är dansmusik när den är som bäst. Du kan även beställa den svensktopps populära skivan Saxhound 1 med kända låtar som Lambada, Innan sommaren är kommen, In the Mood, Soliad och Spanska ögon. LP, CD eller musikkassett för bara 89 kronor. Endast postens avgifter tillkommer. Beställer du både Saxon 1 och Saxon 2 så bjuder vi på portot. Ring 08 24 93 00. 08 24 93 00. Åtalade. Judas Priest. Orsak. Föräldrar påstår att gruppens musik drivit deras barn till självmord. Åtalade. Two Live Crew. Orsak. Obscenitet. Dom. $2,000 i böter och förbud att sälja skivan. I USA växer kraven på censur och förbud. Rocken kallas återigen för djävulens musik. Se dokumentären Dansa med djävulen. Måndag klockan 10:30 i TV4.